Vilka är de viktigaste förslagen i den här rapporten för att få en bättre skola i Sverige? Att vi tar ett statligt ansvar för resurstilldelningen till svensk skola. Att det inte ska bygga på vilken kommun jag bor i eller vilken skola jag går i om jag har tillräckligt med resurser för att faktiskt kunna lämna skolan med bra kunskaper. Där har vi sett att när kriserna sköljt över Sverige så är det skolan som fått betala. Och barn är en väldigt dålig krockkudde vid kriser. Det blir väldigt mycket dyrare när barnen sedan lämnar skolan utan att ha rätt kunskaper med sig. Men varför inte helförstatliga skolan rakt av då? Ja, det här innebär ju att vi tar i princip den finska modellen. Och i princip en modell som rådde före 90-talets alla stora skiften. Alltså att staten faktiskt tar ansvar för likvärdigheten mellan skolor, resurstilldelningen till skolor. Men att det fortfarande är så att man kommunalt och på den enskilda skolan beslutar om vad behöver vi mest av här, hur avlastar vi lärarna, hur planerar vi undervisningen, var ska skolorna i vår kommun ligga. Sådana beslut har vi egentligen aldrig fattat statligt i Sverige. Det har ju redan blivit mycket debatt om det här att man ska kunna lotta elever till populära skolor. Vad händer då om föräldrar inte väljer? Dels inte väljer i det här obligatoriska skolvalet och sen inte ställer sitt barn i kö till de här skolorna som då ska tillämpa lotteri. Ja, just det förslaget är ju riktat mot skolor där väldigt många fler har valt skolan än vad det finns plats till. Men på vilket sätt löser det likvärdigheten? Ja, det handlar ju om, som kommissionen påpekar, att man ska ha ett skolval som inte ökar ojämlikheten mellan barn utan som istället ser till att barn med olika bakgrund möts på samma skolor. Jag tar inte ställning till det enskilda förslaget man lägger fram, men jag konstaterar att vi har idag ett skolval som ökar segregationen. Och jag skulle gärna önska att alla politiker, både på ena och andra sidan Atlanten, faktiskt läser papperna man får framför bordet innan man börjar twittra om dem. Ser du någon politisk risk med att man nu vill flytta över pengar då från inrikesfödda elever till nyanlända elever? Kan det bli debatt om det, tror du? Då har man inte riktigt läst förslaget. För förslaget går ju ut på att man viktar resurser till skolan utifrån elevernas behov. Och det är klart att en elev som har ett annat språk hemma har ett visst behov, men det handlar ju också om en elev som har en funktionsnedsättning, en elev som kanske bor trångt, en elev som inte har lika många böcker i bokhyllan hemma, en elev där man inte har någon förälder som kan läsa på kvällen. Allt det där påverkar ju mina förutsättningar i skolan. Och det är en ganska konstig tanke att inte de eleverna som behöver mer tid med lärarna faktiskt ska få det. Det här blir ett mer tydligt resursfördelningssystem som ger mer till de elever som faktiskt behöver det. Men det talas mycket om socioekonomiskt utsatta elever. Det gör det. Och tittar vi på det i till exempel PISA så handlar inte det i första hand om utländsk bakgrund, utan det handlar om sånt som: har jag en egen vrå att läsa läxan på där hemma? Har jag många böcker i bokhyllan där hemma? Och det vet vi nog att det finns både barn som är födda i Sverige och föräldrar födda i Sverige och barn som är födda utomlands som lever under ganska knapra förhållanden i det här landet. Och då ska skolan vara den som hjälper en att göra en klassresa. Skolan ska ju inte cementera den ojämlikheten. Du efterlyste ju politisk borgfred här, men förra utbildningsministern Jan Björklund, han pratade redan om att det här skapar en tombola för svenska elever och att det är en halvmesyr. Vad är din kommentar till det? Jag vill inte kommentera Jan Björklund personligen, men jag skulle ju önska att alla politiker, både här och på andra sidan Atlanten kanske, först läser papperna man får, särskilt när de kommer från, som i det här fallet, forskare och profession gemensamt, och sen tar ställning och kanske ibland väntar med de där sena kvällstwittret. Hur ser du på förutsättningar att få igenom de här förslagen om ni lägger fram dem? Jag tror att för en stor del av de här förslagen så finns det en bred uppslutning, inte minst för ett större gemensamt ansvar för resurstilldelningen, och det tycker jag är väldigt viktigt. Sen finns det andra förslag där vi kommer behöva diskutera vidare, men jag tror nog att alla politiker skulle må bra av att lyssna lite mer på professionen och forskningen, och det är ju de som lagt fram de här förslagen.